Hej där hemma, Evelina på Sledtrax här och varmt välkommen till vår första review för 2025. Hoppas det nya året har börjat bra, att det blir fyllt av härliga minnen och nya upplevelser. Den här helgen så hänger vi i Jorm där vintern har tagit ett ordentligt grepp så att vi ska få kunna ta en första ordentlig körning med den här maskinen. En Skido Summit Adrenaline med Edge-paketet. Med sina 146 tum och 850 etik under huven ska den nu ta med oss på en dag i de jämtländska skogarna. Likt de andra lösnemaskinerna från Skido så kommer den här i G5-chassit med kvalitet och finish högt upp på listan. Och just Summit-modellen finns som i 3 olika utföranden. Vi har Summit X med expertpaketet, Summit Adrenaline och så den här Summit Adrenaline med Edge-paketet. Men vad är det då som skiljer dem åt? Ja, Summit X är ju lite mer utrustad och därmed lite dyrare. Och Summit Adrenaline det är den enklaste modellen och lite billigare. Så den här blir ju som ett mellanting, både prismässigt och utrustningsmässigt. På Skidos hemsida så kan man se att den går från 209,9. Så det är fortfarande riktigt dyra maskiner men också riktigt roliga. På Edgen får vi även lite kortare fjädringsväg i framvagnen eftersom vi har en 34-tums framvagn. Och det gör att maskinen blir väldigt smidig och lättkörd i terrängen. Och för att du också ska bli smidigare i terrängen så kommer Edge-paketet med en liten kompaktare dyna. Och det gör att du kan förflytta dig från sida till sida smidigare utan att ta i dynan. Och eftersom det här är en liten enklare modell så kommer den med den lilla displayen. Men det duger gott och väl. Men för att lyxa till det lite här i förarmiljön så har vi valt till ett justerbart bromshandtag. För jag tycker det är viktigt att man har ett bra grepp och liksom inte behöver ändra vinkeln på handen. För man kör ju mycket med bromsen i skogen också. Men det absolut lyxigaste vi har här uppe det måste ju vara shotstarten. Vilken otroligt smidig och lättsam och bra uppfinning det är. Du behöver bara dra igång skotern på morgonen och så har du den där elstarten hela dagen. Och som jag nämnde har vi shotstart och det gör att du kan spara mycket energi till körningen. Och på tal om just körningen, vilken lättkörd maskin det här är. Den är otroligt lekfull och smidig i terrängen. Man kan ju tänka att den kanske ska bli lite vinglig med sin smala framvagn och T-motion i buggen. Men jag tycker snarare att den blir mjuk och följsam i skogen. Ytterligare en sak som gör den här maskinen så lättkörd är ju det kortade chassit tillbaka. Som när du till exempel ska göra en rullevändning så har du ingenting som tar tag i snön. Och när du kör i skogen så blir det ju mindre motstånd. Och det gör maskinen verkligen smidig i terrängen. Vi har även valt att utrusta den här maskinen med en bakbåge från BRPs tillbehörskatalog. Det gör att chassit där bak blir lite styvare och att bågen kommer upp lite grann om man behöver lyfta i den. Och vi har också en väska från Linkey här bak som dessutom är vattentät. Det är den absolut bästa väskan på marknaden tycker jag. Men finns det något som vi saknar på den här maskinen då? Ja, det är klart, man jämför ju med de mest utrustade modellerna. Men det finns ju olika modeller just för att man vill ha och prioriterar olika saker. Men en grej som vi märkte direkt är att förvaring original finns det väldigt dåligt om. Det enda som vi har är det här lilla handskfacket och där ryms det ett par handskar, sen är det i stort sett fullt. Men förutom det är det här en helt komplett maskin, riktigt lekfull, rolig och genomtänkt. Tack för att ni har tittat på våra första intryck om den här Skidon. Glöm nu inte bort att ni kan läsa mer på sledtrax.se och sledtrax.no om Skidon och många andra maskiner i vår testflotta. Men glöm inte heller bort att följa oss på sociala medier, Instagram, Facebook och Youtube.
Och sen hoppas jag vi ses i vinter. Hej då!